Först innan videon börjar, kolla på det här! Kolla på det! Alltså puss på dig alltså, puss! Jag blev till och med så glad att mina armar och ögon rörde på sig. Det har aldrig hänt förut. Så vi har alltså fått 2111 prenumeranter. Det var bara runt två veckor sedan vi fick 2000. Tänk liksom att det har gått så här snabbt. Ändå kanske vi till och med har 3000. Men just nu kan jag tyvärr bara drömma om det. Och alla ni som följer mig innan jag får 3000, ni får en klapp på huvudet. Snyggt jobbat! Eller jag vet inte riktigt vart ni bor så jag kan tyvärr inte ge er den här klappen på huvudet. Tyvärr kompis, du får ingen klapp på huvudet. Minns ni i början av videon när jag sa innan videon börjar? Och det här fick bli videon, för jag orkade inte göra en till video i den här videon. Förlåt att jag fick er att börja gråta, men alltså, ja, det är sånt som händer. Jag vet inte om det här räknas som en video eller inte, men jag ville bara tacka er egentligen för att ni hjälper min kanal växa så här snabbt. Så tack för all er hjälp.